Hej, jag heter Hanna och jag ska nu visa dig hur du söker och läser e-böcker i Dosonera. Dosonera är en plattform för e-böcker. Biblioteket har flera olika leverantörer av e-böcker och plattformarna och möjligheterna i dem är olika, precis som när du söker artiklar i olika databaser. Du kan alltid välja att starta på bibliotekets webbsida och använda dig av den söktjänst som finns direkt på startsidan. Men nu visar jag direkt i Dosonera. Det innebär att jag har startat på bibliotekets webb, klickat mig vidare till Dosonera och gjort den inloggning som krävs för att komma in i denna plattform. På startsidan här ser du förutom sökmöjligheter din egen bokhylla till höger och till vänster ämnen att börja söka via. Sökrutan ligger här uppe. Sökningen här är lite annorlunda mot vad man vanligtvis träffar på. Mellanrummen då brukar det oftast betyda och. Här betyder det även eller, det vill säga ökningen blir ganska bred. Men klickar du på Advanced Search kommer du till en utökad sökning där du kan välja inställningar och då välja att sökningen ska göras på alla ord. Vi gör en sökning. När du gör en sökning i Dosonera så hittar du böcker som du antingen kan läsa direkt på skärmen eller sådana som vi köper efter att folk visat intresse för dem. Du skiljer böckerna på öppet grönt lås eller stängt lila och du kan ju också avgränsa efter dessa. Böcker som vi inte har i fulltext är de här med lila lås. Klickar man på preview här så kommer du åt cirka 50 sidor. Är du intresserad av att läsa hela boken, vänta några timmar. Andra gången du klickar på den här ikonen så köps boken automatiskt och nu har du då tillgång till hela boken. Här till vänster så kan jag då göra om min sökning med hjälp av det som kallas för facetter. Förutom ämnen som finns längre ner så kan jag välja att klicka bort de lila och alltså göra en sökning på bara böcker som man kan direkt läsa i fulltext. Då har vi träffar med grönt lås och jag kan läsa dem direkt. När man läser i online-läge så kan man göra anteckningar i boken. Anteckningar sparas i e-bokshyllan och finns där när du läser boken nästa gång. Skriva ut kan också bara göras i online-läsaren och du kan skriva ut 5% av texten i en bok. Här har du download och där har du läsa online. Väljer man att läsa online får du också fram en innehållsförteckning, sökfält och plats för anteckningar. En sökning görs på alla ord i boken och sökträffarna visas upp i texten. Jag kan favoritmarkera en bok genom att klicka på stjärnan. Och då hamnar de i min bokhylla. Via My Account här uppe så kommer jag till bokhyllan. Den finns ju också till höger där innan. Här kan jag då hitta de böcker som jag har favoritmarkerat och kanske gjort kommentarer eller sökningar i. Att välja att ladda ner en bok till egen dator, det kan också vara användbart, speciellt om du vill läsa den när du saknar internet. Den är då tillgänglig att läsa offline i en dag. Efter det får du ladda ner boken igen. Formatet för nedladdning är i PDF eller EPUB och förutom datorn kan du läsa dem på mobil eller surfplatta.